Hej och välkommen till Stockholm Fishing Team. Nu ska jag visa vilka som är mina favoritdrag. Det här är en av mina favoritwobblers. Den kan man lura på en gös och kanske till och med en gädda på. Den är skrikig, så om det är väldigt kallt i vattnet och gäddan är lite köldstel så får man rätta upp den istället. Om det är varmt så går det bra med något mörtliknande. Det här är en popper. Det är mitt favoritbete. Vi har fått riktigt fina både och sen har vi fått gädda på det också. Skrikig färg. Nosen här spräcker vattenytan så det låter och då blir fisken arg och hugger på betet. Det här är en liten wobbler för abborre och om gäddan är på hugget kan den också ta den. Men den är för små abborre. Du kan få både små och stora på den. Men om det är mycket små abborre, släng ut den här då får du. Det här är ett skeddrag av märket Glad Sax Snaps. Det är väldigt bra om man ska lura torsken eller sillen i sådär juni-juli. Det här är ett skeddrag av märket Fake Strike. Det här är ett skeddrag från märket Regnbågsdraget. Det passar enligt namnet för regnbåge. Det här är kärleken-mörten. Det kan man fiska i stora abborre och gädda. Det här är egen anis. Den är väldigt bra för att fiska gädda på för den luktar anis i vattnet. Det här är egen konge. Den är väldigt bra för att den ser ut som en fisk. Ljus på undersidan och mörk på ovansidan. Så att andra fiskar inte ska kunna upptäcka den. Och det gör att den är väldigt fisklik. Det här är spinnaren Black Bee. Den låter väldigt mycket i vattnet och blänker här. Så att den fisken irriterar sig på den. Så att den drar sig till Black Bee och hugger. Det här är myrans spinnare. Gulvit. Det är ett av mina absoluta favoritdrag. Du kan få allt på den. Du kan få gädda, abborre, en liten gös. Du kan få mycket på den. Här är spinnaren Vibrax. Den heter Vibrax för att den vibrerar mycket i vattnet och drar till sig fisk. Hoppas ni gillade min video. Ni kan även läsa min blogg. Länken kommer här.